Välkomna tillbaka till... Fan vad jag ser bred ut där ute till vänster. Ja. Välkomna tillbaka till Hasseludden, 24 Business Camp. Jättekul att ni väljer att titta på oss istället för Sverige mot Ukraina. Är det väl kväll, va? Japp. Japp. Det är fantastiskt, vilket engagemang att ni hänger om oss här ute på Hasseludden istället. Nu skulle vi egentligen dricka paraplydrinkar, men eftersom Pernilla ska köra hem ikväll så väljer vi som en vänskaplig gest att köra Ramlösa istället. Men vi ska prata allvarliga saker, eller hur? Vi ska prata öppna data, öppenhet. Mm. Och demokrati och lite sånt. Ja. De här viktiga frågorna, de stora viktiga frågorna. Med oss så har vi börjar här borta, Peter Krantz. Välkommen hit. Tack. Hur ska vi beskriva vad du sysslar med numera? Ja, nu för tiden är jag ju enmansföretagare, får man väl säga. Men du har precis fått ett hedervärt uppdrag också? Ja, det har jag också fått. Okej, okay, och det är? Det har mer att göra med användarnas roll och hur de ska kunna hur de ska kunna använda digitala tjänster. Så. Det tycker jag är jättekul. Det ska bli jäkligt spännande att se vad man kan göra för att göra de här sakerna som vi håller på med digitalt nu lite lättare att använda. Ska du vara så här besvärlig hela tiden att vi måste dra ur dig i svaren? Ja, jag tycker jag har fått mycket sådana här pingpongbollar de senaste dagarna här. Så. Men vi ska fylla det här med innehåll också. Det är jättekul att vi har kommit igång, men nu måste vi göra lite verkstad också. Så. Men du är ju här också med ett team och faktiskt ja, är med i 24 Hour Business Camp. Men det är inte därför jag är här. Jag är här för att som sagt vara med ett team och tävla i 24 Hour Business Camp. Så bakom oss här borta sitter team sammanfatta.se som håller på med en spännande tjänst som vi hoppas kan bli kul för många att använda. Vill du kort bara säga, vad handlar tjänsten om? Det är en asocial nyhetstjänst, som ungefär Spotify för nyheter tänkte vi. Att vi ska utnyttja de här hjärnorna som sitter på tidningens redaktioner och se om man kan bunta ihop deras bedömningar i en slags metabedömning. Och göra en nyhetstjänst som ändå ger dig redaktionernas tycke om vad som är viktigt just nu. Inte vad dina polare som är pantare tycker, utan riktiga journalister. Så att säga. Det känns lite som att vi skruvar tillbaka klockan lite grann. Så här, ja, tillbaks 10 år ungefär i tid hade vi tänkt. Och den här tjänsten, alltså affärsmodellen är ju given, för Tradmedia kommer att älska dig. De kommer att kasta hur mycket pengar som helst på dig. Du säger det så, det jag hoppas vi också sagt. Vi får se hur själva den content-delen ska fungera där. Men vi har höga förhoppningar om att det här kan bli en spännande tjänst i alla fall. Ja, härligt. Då glider vi över till nästa spännande gäst. Erik Borell från Vinnova, välkommen hit. Tack så mycket. Vad hittar du på här ute? Ja, jag är ju här som sponsor, så jag kollar och ser att det blir innovationer utav det här. Det är ju min roll då på Innovationsmyndigheten att bevaka det. Och det är ju din hemmaplan också, Pernilla. Det är min också, ja. Du är väl till och med från Vinnova en gång? Ja, absolut. Men det är ju många år sedan. Nej. Men nej, jag jobbar också på Vinnova en gång tiden med finansiering av IT-projekt. Erik har då fått förmånen att jobba lite mer med det mer bredare. Open innovation. Just det. Det som vi ser här idag, att man jobbar ihop och delar kunskap och information och jobbar i samma rum till och med. Och för att då direkt så kanske komma in lite grann på öppna data och så. Du har en nyhet att leverera, tror jag. Ja, just det. På vinnova.se så kan man läsa om hur det gick i vår första utlysning på temat öppna data. Utlysningen hette öppna datakällor. När vi började den processen så trodde vi att 4 miljoner är en lagom pott att börja med, eftersom det har inte gjorts någon utlysning och ingen offentlig insats på det här området till en början. Det blev väldigt högt söktryck, 3 gånger tillgängliga medel söktes, 43 ansökningar tror jag det var. Så att vi var tvungna att skruva upp vår budget lite grann för att kunna ta hand om de allra, allra bästa och visa att vi kan svara upp mot det höga intresset som fanns på utsidan. Så idag har vi gått ut med ett pressmeddelande kring de 22 projekt som fick dela på 6 miljoner. Det jag tyckte var skönt med alla de här projekten är att det är en väldigt häftig blandning också. För det är alltid från de offentliga högskolor och akademin, och sen har du kultursfären och lite andra organisationer. Vad tänkte ni när ni fick in de här? Vi hade ju en sån ansats, tänkte vi, att vi skulle ha någon form av portföljtänkande. Man kan säga att vi behövde inte ha det, för det blev så lite per automatik att det var
När man tog de bästa ansökningarna i våra ögon och med hjälp av externa bedömare så blev det en intressant mix. Och det är också väldigt viktigt att betona att det här är inte IT som det handlar om, utan det här är alla branscher, alla aktörer. Och vi gillar också att det är en väldigt spännvidd på det, allt från demokrati, kulturarv, historisk data, medicinsk data, personlig data, företagsdata. Det finns lite allt möjligt i den här potten. Jag blev väldigt glad när jag såg projekten som hade fått pengar. Vi ska twittra ut den här listan sen också så folk hittar till den, för den ligger rätt långt ner på er sajt. Men vad tänker ni med det här? Vad är syftet och finns det någon fortsättning? Alltså förenklat kan man säga att syftet är att få ut fler datakällor ut som är tillgängliga för hackers som sitter här till exempel. Sen finns det ju andra bimål eller saker kring det här, och det är ju när man drar igång 22 projekt så skapas det en rörelse, det byggs lite kunskap, det blir också lite uppmärksammat så att andra ser att kan den aktören som liknar mig så kan ju också jag. Så vi hoppas lite grann på att det här är någonting som skapar en lite större rörelse i och med att det dras igång väldigt mycket aktivitet just nu då. Ska vi breaka nu att ett av projekten som har fått pengar sitter bredvid dig? Ja, det är ju ingen hemlighet just nu då. Men visste du om det, Petra? Nej, alltså Vinnova har ju en sån här hemlig process. Jag har inte så mycket inblick i de här grejerna. Jag har ju hoppat på att ganska många projekt. Jag har varit bollplank åt många också som har kommit in med ansökningar. Nu är jag bara med på ett litet hörn här, men jag är särskilt glad att just det här projektet får en chans att se vad vi kan göra. För det är en stor myndighet, är lite mer tungrot ofta. Men här kan det finnas riktigt spännande grejer. Och det kan bli rent av femstjärn i öppen data om vi har tur. Med tanke på att folk där ute kanske ska förstå lite grann vad det handlar om. Det här, kan du inte beskriva ditt projekt? Eller det du har varit inblandad i? Ja, jättekort sammanfattat så handlar det om företagsdata. Och där har vi ett problem i Sverige. För vi har en myndighet som sitter på den stora databasen av information om alla företag. Och det är ju Bolagsverket. Och de har ju uppdrag och ta betalt för sina data helt enkelt. Och det gör det lite krångligare för dem att släppa ut den. Det är mycket, man ska behöva fatta andra beslut och se vad man kan göra på ett annat sätt där. Å andra sidan har vi ju Skatteverket. De har också väldigt mycket data om företag faktiskt. Och med stor sannolikhet nästan lika mycket om det kommer till den här basdatan i alla fall. Och där finns det kanske helt andra möjligheter då att tillgängliggöra den och jobba med den på ett annat sätt utan att det behöver bli ett hinder. Men vi får se vad som händer där. Det ska bli jättekul att se vad projektet kommer fram. Det som är spännande där är ju att en av de största svenska aktörerna tar lite lead här och går före och visar vägen. Och det här borde kunna ge så att säga lite ringar på vattnet. Att kan de så kan väldigt många andra också. Jag sitter bara, du ska snart, det här är ju ditt område, men jag måste bara säga, jag sitter här och myser, jag spinner som en katt. För jag tycker det här är ett underbart exempel också på hur man går runt problemen. Va? Om man inte kan via Bolagsverket, ja då löser man det med Skatteverket istället. Nu blir ju då min fråga, vad säger Bolagsverket om detta då? För att om inte jag minns fel är Bolagsverket med på ett hörn här. Och det är det som är grejen ofta, det är ju inte så att de inte vill så säga, men det är ju mer att regelverket säger att man inte ska göra det liksom. Och då är det svårt ibland att kämpa underifrån och ändra en ganska komplex regelapparat där, för den behöver man ju helst ska komma uppifrån om det ska ske snabbt. Men då får man ju tills vidare köra den här abrovinken och se om man kan lösa det ändå då. Och det är lite samma som vi har haft väderdata från Norge ju under några års tid här nu. Vi har ju sett vad det har lett till. Liksom massa spännande tjänster om väder i Sverige, men datan är ju från Norge så att säga och har så att säga rundat grundproblemet. Där fick vi ju jätterolig input på byråkratkonferensen offentliga rummet som gick av stapeln här i slutet på maj, där faktiskt SMHs generaldirektör sa att de jobbar på att tillgängliggöra rådata fritt. Dock först 2014. Jag vet att du var i rummet, Erik. Det kanske har mer att tillföra där? Nej, det kom lite som en överraskning att de har valt den vägen. Och det är väldigt glädjande att se att de har gjort det. Och de har inlett ett ganska djupt samarbete med sin norska motsvarighet kring att göra det här. Och förhoppningsvis har de mycket att hämta från Norge, för att de har kört det här ett par år. Och det är en ganska komplicerad process som yr.no använder för att publicera den här datan. Det kräver väldigt omfattande dataresurser och bandbredd och allt möjligt faktiskt. Så att vi hoppas att SMHI vinner på att ha det här samarbetet ihop med
sin norska kollega här så att de enklare kan komma en bit på vägen. Och vi kan väl också hoppas på att de kanske kan göra någon form av inkrementell utsläpp av data, att vi inte behöver vänta fullt så länge då. Jag hoppas ju också att några av de här basgrejerna i samhället nu, att vi börjar se mer data runt om. En sak är ju vädret, det vill vi, kan vi relatera till massa olika andra tjänster som är spännande. Information om företag tror jag också kan vara väldigt generiska data som man kan använda i massor av olika typer av projekt. Och sen kommer vi till de mer komplexa bitarna. Det är ju geografisk information, lokalisering av en viss adress ligger någonstans, gränser för olika kommuner och indelningar av vårt land på olika sätt. Där har vi inte hittat en lika bra lösning. Vi får ju heller inte glömma bort, vi har pratat väldigt mycket det offentliga här nu, men vi måste också inkludera företag och även privatpersoner. Om man själv kan komma åt all data om sig själv, så tror jag också att det finns intressanta möjligheter att göra det här. Och som sagt, det finns väldigt mycket personlig data, och inte minst, det är många som pratar om personlig elförbrukning, beteendemönster, hur man kör, allt sånt här som är kopplat till person. Där finns det också en stor potential, speciellt om man skalar upp det där till en hel nation, så det finns det möjlighet att göra stora saker på det. Och där är en skitspännande grej, ursäkta jag bryter in här. För att, i USA har man ju testat en väldigt speciell grej. De har nu två försök. Det ena är the blue button och det andra är antingen den röd eller grön. Jag kommer inte ihåg vilken färg det är. Jag tror den är grön. Grön, the green button. Ja. Den ena är så får du fram din personliga hälsodata i ett standardiserat format. Och det har de gjort för att kunna tillgängliggöra data så att jag kan ta hem den. Men använda den i din app. Och det är den stora grejen där. Du har möjliggjort innovation liksom och bygga tjänsterna runt det. Även om tjänsten inte får tillgång till massor av människors data i bulk, utan det är bara min egen data jag kan använda den här. Och det är jag som är i kontroll över den fortfarande. Då kommer man även in på de här riktigt krångliga områdena som vi har inte riktigt liksom sett någon lösning på förut. Hur ska vi göra det? Vi kan inte bara dumpa ut liksom personers sjukjournaler som öppnar data för alla. Men om vi öppnar upp så att andra kan bygga tjänsterna har vi kommit en riktigt bra bit på väg. Och det tror jag kommer vara nästa generation att öppna data. Och jag tänker ett väldigt enkelt och tydligt exempel som Svenska Dagbladet har gjort här på senare tid är ju deras räntekarta, där så att säga var och en sitter på information om mitt bolån, vilken ränta betalar jag, vilken bank har jag, vilken bindningstid har jag. Inte fullt så komplicerat att dela med sig utav, och när svenskarna har sammanställt det här i en ganska stor och bra analys så är det, genererar det ju stort värde för mig som låntagare, att jag kan se att jag ligger nog faktiskt någon tiondel för högt här gentemot mina grannar på samma gata till och med. Kan man se de här utvecklingarna skära sig och mötas också? För att det här tillgången till det personliga datat och möjligheten att bearbeta det själv och kopplingen till aggregerade tjänster, att vi ser någon form av frictionless sharing, alltså att vi frivilligt lämnar ifrån oss den här datan på löpande basis. Är det nästa steg? Jag hoppas att det kan vara så i alla fall. Eller en kombination av båda kanske. Och det handlar om, det är ju möjlighet att då, för den här med känsliga datan så är det individen själv som ska vara kontroll över den. Och framförallt hur man delar den och vilka applikationer som får bearbeta den. Men det där har ju Facebook redan visat idag. Idag finns det ju applikationer som använder Facebook-data som för mig i alla fall är väldigt personliga ibland. Men där jag har ganska bra koll i alla fall på vilka applikationer som får tillgång till den och var de får tillgång på. Och man kan återanvända mycket av det tänket rakt upp och ner. Och det här har ju liksom redan tack vare en del appar, till exempel folk som joggar använder ju olika typer av logging, Runkeeper och vad de nu kan heta, och är vana att dela med sig av den datan till diverse olika tjänster, inte minst att lägga upp statusuppdateringar på Facebook eller liknande. Så att jag tror att det finns i, många är beredda redan på liksom själva processen och hur man gör, och att det går att låta någon annan ta del av data och aggregera det och göra något nyttigt av det. Den möjliga baksidan av den diskussionen är att man ofta menar på i de här tjänsterna att det är lite ups över det. Man råkar dela med sig av datat utan att vara medveten om det. Jag håller med dig, vi har fantastiska inställningsmöjligheter i Facebook och det är vår skyldighet att, så att säga, kunna använda dem. Men lik förbaskat så landar man ändå i någon slags integritetsdiskussion för att jag visste inte. Nej. Hur hanterar vi det när det börjar handla om mer känsliga data? Ja, jag tror att det är ett fortfarande väldigt svårt problem att man måste lära sig där hur man har kontroll. Och det är såklart så att det är komplicerat på Facebook nu också att faktiskt ha den här kontrollen. Och alla har väl hittat någon app som man inte kände igen efter ett tag som man hade testat någon gång eller sånt, så kanske fortfarande har tillgång till din data. Och jag tror inte det finns några lätta vägar runt det, utan det gäller att ha möjligheten att ha kontroll i alla fall. Och sen gäller det att utbilda sig och andra att
förstå hur man gör det där och gör det så lätt som möjligt att skaffa den här kontrollen? Det är svårt att göra det helt teoretiskt enbart, utan man måste ge sig in i det och lära sig lite den praktiska vägen. Och en väg att gå är väl kanske att inte börja med det allra hemligaste man har, utan att börja kanske med joggningsdata då, eller något annat liknande. Det finns en rolig grej som jag saknar dock i mycket av det här. Det är att mycket av den öppna data vi ser nu, den handlar mycket om data som man kan göra kommersiella grejer på rätt lätt. Det är inte lika högt tryck på insynsdata, saker som leder till transparens, men där det kanske inte finns en kommersiell uppsida på informationen. Nu har jag bara skumma ansökningar till Vinnova där, men det kanske inte var så många där som hade jobbat med den typen av information heller. Men där ser jag en stor utmaning där vi skulle behöva fler goda exempel i stil med OpenAid och andra som har faktiskt satsat på transparensgrej runt datan. Det är helt riktigt. Det finns nog lite spår av sån data i de beviljade projekten, men där kanske det är lite då vårt fel att vi som innovationsmyndighet är ju lite, vårt uppdrag är ju då att hitta det som har potential för innovation. Så att, men transparens och demokrati i samhället är ju liksom basen för innovationer, så att det finns väl anledning att även ge stöd till sådan information. Jag tänker ju så här att vi pratar om innovationer och så. Vad är egentligen anledningen till att Vinnova inte släpper sin egen data till exempel? Har ni sett någonting här? Vad kan vara lite motståndet ifrån de här myndigheterna? Vi är precis som alla andra, att det finns en oro över kvalitet i data. Att man vill känna att man är säker när man släpper data. Sen har ju vi faktiskt rätt så mycket klassad data då, företagshemligheter, så att det gäller att tänka och göra rätt där. Men vi har jobbat med det ganska hårt rätt så lång tid, och vi är väldigt nära nu att kunna släppa det. Och det som är vår forskningsinriktade data, kan man säga, den finns redan tillgängligt på någonting som heter ScienceNet, där all svensk offentligt finansierad forskning faktiskt finns. En ganska okänd källa, tråkigt nog, och de har även API-stöd. Jag tror inte de har släppt API-erna publikt, men där finns det en guldgruva för den som undrar vad går offentlig finansiering för forskning till för områden. ScienceNet. ScienceNet. Peter, du har ju varit runt, du har pratat med väldigt många, för du var ju på e-delegationen innan. Vad märkte du, vad är det största motståndet just med myndigheter och andra, de här stora offentliga aktörerna som man kunde tänka faktiskt gick i bräschen för att släppa data? Det finns ju flera utmaningar, men en grundutmaning eller en oro som många känner, det är ju den här rädslan av att man ska göra fel om man släpper en information, precis som Erik var inne på här, att man råkar lägga ut för mycket eller att det var felaktig kvalitet eller att man inte kan hantera leverans av den här informationen på olika sätt. Och i offentlig sektor ser det ofta så att man vill väldigt gärna göra rätt by the book. Och vill man idag så har man ganska bra stöd i lagstiftningen att inte göra så mycket alls när det kommer till öppna data. Och det tycker jag är ett problem. Vi har liksom inte som medborgare någon rättighet till exempel att få ut information elektroniskt idag. Det är ju en sak som jag skulle vilja säga ett ökat tryck på. Och sen har vi en reaktiv transparens idag, att man måste fråga efter informationen för att få ut den. Och det är lite på nåder att nu vissa minuter faktiskt lägger ut den aktivt. Och det kanske är någonting vi skulle behöva jobba mer med för att driva det här lite längre och längre fram. Men sådana här initiativ som Vinnova gör, den visar ju jättetydligt att här är det en sak som är bra att göra. Liksom. Det finns medel att tillgå, man kan få pengar för att göra saker för att aktivt lägga ut information. Så det visar ju ändå att vart skåpet ska stå, och jag tror det kommer leda till massa positiva ringar på vattnet-effekter. Du Erik, det som inte står på den här listan, det är ju hur långa är de här projekten? När kan vi se lite resultat? De är extremt korta för att vara projekt hos oss. Alla måste förbruka sina medel och vara klara i detta året. Så alltså i januari 2013 så kan vi läsa massa slutrapporter? Vi hoppas ju kanske på att kunna följa upp med någon kompletterande aktivitet, till exempel för nyttiggörandet av alla de här datakällorna. Vi har inte riktigt funderat klart där på det, men det borde kunna komma igång någonting efter nyår någon gång där. Och då tänker jag ju att nästa 24 Business Camp juni 2013 så får vi kanske se några tjänster som byggs på just den här datan. Varför inte?
Underbart. Fantastiskt. Det känns det inte lite grann som en tipping point? Alltså... Jag tror vi kan, om vi tittar tillbaka på 2012, och särskilt i höst har jag höga förhoppningar på, kommer vi se det som att men det var nog där det började vända lite grann. Liksom. Vi hade SMHs generaldirektör som ställde sig upp och berättade att det skulle hända grejer liksom, på ett ställe som jag faktiskt inte hade någon aning om. Jag tror det skulle dröja lång tid innan vi fick se öppna data därifrån. Men ja, 2012 kanske här. Vi ser några andra stora aktörer i kraft samla, och absolut, jag tror att vi kommer att kunna titta tillbaka på det här året som året då alla började inte bara prata om öppen data utan också göra. Vilken fin avslut. Ja. Helt seriöst, när ni två sitter och säger så, experter på området, så får jag faktiskt lite gåshud. Det är helt allvarligt. Så fantastiskt tycker jag det här är. Och ni är helt fantastiska, både Peter och Erik. Vilken insats ni gör för att pusha den här frågan framåt. Stort tack för det, och stort tack för att ni kom och ville prata med oss ikväll. Tack så jättemycket. Nu ska vi totalt byta spår under ett litet ögonblick. Vi ska köra ett inslag som handlar om vår pitchcoach som vi har haft här idag, Anna Fagerström. Sen när vi kommer tillbaka så ska vi ha gäster där vi återvänder till frågan om öppna data. Men nu tar vi en break ifrån de tunga frågorna och så rullar vi bandet. Jag står i badet som är förvånansvärt tomt, eller det är bra antar jag, med Anna Fagerström, PR-strateg. Vad ska man tänka på när man pitchar? Ja, nu är det ju ett ganska tidigt skede. Vad kan klockan vara nu? Den är ju långt före middagen i alla fall, dag ett. Men jag tycker så här att man ska börja tänka på den här pitchen lite grann redan nu. Därför att annars kan man lätt hamna i det här läget att imorgon bitti då klockan 9 så där. Så visst ja, vi ska ju pitcha. Hur ska vi lägga upp det? Och då får man lite småpanik. Så det absolut bästa tipset i det här läget är att börja småfundera lite grann på hur du ska lägga upp pitchen. Vad är dina bästa tips utöver det när man faktiskt gör sin pitch? När man står på scenen? Jag tror att det som ger allra mest utdelning när man står där på scenen, det är om man har tränat innan ordentligt. För att gå upp och hålla en 60 sekunders pitch utan att ha dragit igenom den några gånger och veta exakt vad man ska säga, då blir det inget bra, utan man måste träna. Och man hinner otroligt mycket på 60 sekunder om man i förväg har gjort upp vad man ska säga för någonting. Är det vanligt att man pitchar på så här kort tid, eller hur mycket tid brukar man ha på sig? När man pitchar för mig när jag jobbade på Nyhetsmorgon på TV4 så är det ju mer än 60 sekunder. Men egentligen kanske det är ungefär den tiden som man har på sig att fånga redaktörens uppmärksamhet ändå. För att man måste ju börja med någonting som är riktigt, riktigt catchy. Någonting som får publiken att, eller journalisten i telefonen kanske, att lyssna. Någonting förvånande. Man måste väcka publiken. Det är det första man ska göra i sin pitch. Vad får man absolut inte missa förutom då verkligen fånga lyssnaren? Ja, vad får man inte missa? Det är klart att det finns väl mycket man skulle kunna missa, men ja, tappa tråden helt är ju inte så himla kul. Då går det ju många sekunder, kanske en hel minut som man har otur. Men det gör man inte om man tränar. Utan träna, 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 träna. Och ta med stödord upp på scenen. Det är absolut inte fel. Däremot inte långa, långa meningar som man ska stå och läsa innantill. Men stödord och träna på dem. Och sen om du glömmer bort var du är någonstans, ta upp den här lappen, titta ner och fortsätt. Det är helt lugnt. Det ser jättebra ut också. Du finns ju på plats här idag och även på Twitter. Hur ska man göra för att prata med dig? Man fångar mig i mängden här idag. Jag kommer finnas kvar nästan fram till middagen. Och sen så twittrar jag ju med mina pitchtips. Det är hashtag pitchtips. Och där dyker det upp tips under hela kvällen och natten och även under morgondagen ända fram till det är dags att pitcha faktiskt. Och annars är det bara att twittra till mig så svarar jag. Kanske inte under natten för då kanske jag sover. Men jag ska svara så absolut så mycket jag kan. Så det är bara att twittra till mig. Vad heter du på Twitter? Anna_Fagerström. Vi länkar det här i en post också. Ja, tack så mycket Anna. Jag tycker faktiskt att du ska ta chansen att bada här också. Ja, man ska köra hårt. Och det är verkligen det jag vill säga till allihopa där inne också. Att kör hårt och ha kul på scenen. Det här är verkligen någonting som ni har jobbat för. Så det är bara att go for it. Väldigt bra råd. Tack så mycket. Tack.
Välkomna tillbaka till Studium 24 Business Camp. Jag måste säga, när jag såg det klippet första gången så var jag helt övertygad om att TDH skulle avsluta med att knuffa Anna bakåt så här i poolen. Men han gjorde inte det. Han har tappat stinget lite. Briljant. Det var ren respekt. Ja, så kan det vara. För Anna Fagerström förtjänar all respekt. Mm. Gud vad bra det var att du plockade hit henne. Eller hur? Ja, faktiskt. Jag har ju, hon har ju suttit runt här med alla teamen under dagen och de har varit helt lyriska över den pitchträningen de har sett, fått av henne, och jag är helt övertygad om att det kommer att se resultat av det imorgon. Det ska bli grymt kul att se pitcharna. För er som är nytillkomna så vill jag bara säga, detta är alltså inte fotbollssnack. Det är inte så EM-studion, utan det är på en helt annan kanal. Men de fem av er som tittar på oss, tack för att ni hänger med här. Underbart. Vi pratade nyss om öppna data med Erik Borelv och Peter Kranz. Och då handlade det om det här stora perspektivet. Och de avslutade med att säga att det är nu det händer. Nu öppnar det upp. Nu har vi de som använder det här och som gör saker av det. Vi börjar med Jonas Leijon. Välkommen till oss. Tackar, tackar. Jättekul att ha dig här. Berätta lite grann, vad gör du i vanliga fall? Ja, jag höll på att säga, vad gör jag inte i vanliga fall? Jag har väldigt många bollar i luften och jag har försökt hålla räkningen någon gång. Men det är väl en 30-40 projekt som jag håller på med konstant. Så att det är, nu för några dagar sedan så anmäler jag mig till maraton nästa år också. Så att, ett projekt till. Men många av dina projekt tangerar och bygger på öppna data och ligger i det gränslandet, så att säga. Ja, det stämmer bra det. Mm. Och jag har ju väldigt tidigt varit på att lägga på väldigt många myndigheter att få ut data och se vad man kan göra med datat. Och försöka visa upp bra exempel på vad man kan göra med öppen data då från myndigheterna. Och, så vi har hållit på väldigt länge nu och trycka på myndigheterna att det är viktigt och öppna upp data, att det kan ge resultat i slutändan. Och vi ser ju nu att frukterna börjar liksom skördas nu med SMHI som öppnar upp data. Ja, Vinnova hade vi här. Och, så att det händer saker överallt. Absolut. Innan vi rullar vidare, du ska få lov att berätta vad du gör här på 24 Business Camp också. Ja, min idé är att bygga en sajt som heter biverkningar.se, och det är precis som det låter, att kunna se och söka bland biverkningar och även rapportera in andra biverkningar då som man själv upplever. Då. Det kan ju vara av massage exempelvis, eller mediciner eller vad det nu kan vara. Och bygger detta på öppna data eller? Ja, grundstommen är öppen data från Läkemedelsverket då, inrapporterade biverkningar. Cool. Vi har också med oss Martin Snygg, välkommen. Tack så mycket. Från FPX i Gävle. Jajamän. Eller? Ja, ett tag till i alla fall. Berätta vad det är som händer. Vad det är som händer? Ja, för din del. För min del. Du drar på svaret där. Det är lika bra. Det är lika bra. Jo, jag har faktiskt sagt upp mig från mitt jobb. Jag tycker såna här tillställningar är kul, så att jag satsar på egen låda och ska försöka haka på såna här tillställningar fast på den medverkande sidan då, istället för arrangörssidan. Du får berätta vad FPX i Gävle handlar om ändå, för de är ju en av sponsorerna här också, är ju med i många sådana här sammanhang. Precis, Future Position X som det är förkortning för, är en klusterorganisation som jobbar med att öka användningen av geografisk information då, hjälpa till att bygga nya tjänster och i förlängningen då starta nya företag med hjälp av tillgång till geografisk information helt enkelt. Mm. Hur ska de klara sig utan dig nu då? Det går säkert bra. Yeah. Det hoppas jag. Men du är här och hackar också. För första gången så ser jag dig faktiskt göra lite jobb. Ja, precis. Annars brukar jag smyga runt och dricka lite kaffe och klappa takten. Sådär. Men nu tänkte vi att nu får vi kavla upp armarna och faktiskt vara med. Så jag tog med mig ett tidningsbud och en praktikant och så bygger vi en liten webbshop för Gävlebocken. För Gävlebocken? Ja, precis. Berätta. Ja, men han är ju rätt känd och sådär. Då kan man ju tycka att det är ju självklart att han byggs varje år och sådär. Men det är rätt så mycket kamp för att finansiera det där. Det är ju så här köpmannaföreningar och grejer som samlar in pengarna. Han är stor så han kostar mycket pengar. Så att vi hjälper dem att bygga en liten souvenirshop för att få in pengar för att bygga den. Och donationer och sådär. Skulle man inte kunna hoppa över ett ledare och bara elda upp pengarna direkt istället? Jag kan inte kommentera det. Ah, okej. Okay. Alltså, souvenirer, bara små bockar som man lätt kan sätta på. Det finns ju faktiskt liksom ljus, bockljus. De får man ju tända på. Aha. Men det finns mjukisbockar och små halmbockar och godislådor. Det är hela Läkerol och Gevalia och det köret som har lite bockrelaterade grejer. Sa du bockljus?
Bockljus, ja. Inte blockljus? Nej, bockljus. Okej, okay. Där jag kommer ifrån heter det blockljus. Ja, men i Gävle heter det bockljus. Okej. Okay. Underbart. Jag tycker också det är underbart. Bockens egen shop, alltså. Det... Han bloggar ju och twittrar och sånt också. Han gör det. Det är inte en hen, det är en han. Ja, det är en han. Bocken är en han. Det är nog faktiskt fastslaget att det är en han. Ja, det känns tryggt att någonting... Men innan du spricker, innan vi pratar vidare om öppna data. Jag vet att du precis har suttit och tittat på Apples VVDC från keynoten där. Och det är någonting som du som kartmänniska måste få liksom... Du får ett par minuter. Det är otroligt spännande. Alltså, framförallt eventuellt kanske för oss i Sverige då, eftersom det har ryktats mycket om att de släpper en ny kartapp då, som delvis baseras på teknologi från ett svenskt företag. C3 Technologies då. Och det man fick se idag, jag såg bara så här lite suddiga bilder som någon har fotat från publiken. Videon kommer väl ut snart så man får kolla noga, men det ser otroligt spännande ut. Helt ny kartografi, de har gjort allting själv. Skippa Google Maps. Och vi vet ju alla hur mycket Google Maps används, framförallt i iPhone. Liksom. Du kommer få turn-by-turn navigation i appen, stöd med Siri så du kan be Siri att liksom, hjälpa dig att hitta dit. Och, helt fantastiskt. Och där kommer ju också företag, butiker och så vidare behöva ha hjälp för att landa rätt där. Så att de kan locka till sig kunder. Så att där kommer ju öppnas upp för nya affärer också. Du valde rätt av att bli konsult. Som av en händelse. Men har det inte varit en rörelse under en tid att många har velat lämna Google Maps? Man har gått över till OpenStreetMap-lösningar och Foursquare gjorde det väl ganska nyligen? Och så. Jo, det har väl varit, alltså man har väl varit lite skraj för att det ska bli en allt stor dominans just kring Google Maps. Nu missar jag tyvärr deras nyheter förra veckan. Jag var på semester så jag har inte läst upp i fatt vad de lanserar. Men de kämpar ju för att hålla kvar användarna och det här var ju verkligen ett dråpslag. Liksom när Apple bara, vi kör eget. Så att visst, det har ju hänt mycket där. Tittar man på OpenStreetMap så har ju det växt otroligt när det gäller användning också. Så att det är spännande, även om det snackas inte lika mycket om location-based services och sådär längre som det gjorde kanske förra året. Då. Men det har ju verkligen hittat in överallt. Så att det är en viktig pusselbit i helheten. Liksom. Det känns också som vi närmar oss en tipping point där när det är så integrerat i alla tjänster så att det verkligen blir som ja, helt naturligt. Jag vet ju hur förtjust du är i QR-koder till exempel. Det är just det, min favorit. De har ju någon ny sån här app så att baserat på platsen du är så poppar din så här kundkorts QR-kod upp i den här appen och i iOS 6. Så att du behöver inte ha kundkort längre. Så att du blir inte av med QR-koderna längre. Fast nu är de bundna till platser och sånt så de kommer poppa upp på dig hela tiden. Värsta mardröm. Men okej, okay, öppna data. Jonas, du nämnde SMHI. Det är ju en av de organisationer som vi har försökt så knuffa på. Vad är det mer för organisationer? Vad är det mer för data du har saknat? Vad står på önskelistan? Ja, vi har ju många gånger försökt se liksom vilken data är som skulle vara mest intressant att släppa ut. Och ofta så är det den datan som myndigheterna säljer i dagsläget då, som är även populär då för myndigheterna. Och där är ju exempelvis Bolagsverket, alltså information om företag, populärt. Och det är ju Lantmäteriet och den datan som de sitter på, som de säljer då via Metria. Och det kan ju vara fastighetsinformation eller då kartinformation också då, som Lantmäteriet sitter på. Så det är oftast den informationen som man vill åt som slutanvändare och som oftast är mest populärt också. Ser du någon rörelse bland utvecklarna nu som liksom du försöker bygga tjänster på öppna data? Vad är det man fokuserar på? Är det något speciellt område som är hett? Jag skulle vilja säga att egentligen de områden som jag sa tidigare med kartinformation, exempelvis företagsinformation, och det är populär information, men även då SMHI väderdata då, det får väl tacka kanske YR mångt och mycket för att just väderinformation är populärt och blir intressant, och det jag tycker det visar också väldigt mycket på att när nu Norge eller tidigt var ute och släppte data så blir det innovation på YRs data, och det tycker jag visar liksom väldigt svart på vitt att
när data släpps fritt och öppet så, så innoveras det på datat. Jag tycker man har sett till exempel på lokaltrafikområdet och sådär. Vi hade ju Travel Hack i Göteborg som föll ut ganska väl. Och på hälsoområdet har det nyligen varit ett health hack. Var någon av er där eller? Men det känns som, jag var där. Du var där? Ja. Hur kändes det? Vad hände där? Alltså, det är ju jättekult. De tematiska hacken är också väldigt coola, för att då, alltså, även om det heter health hack så blir ju väldigt många olika sorters tjänster, för hälsa är ju någonting som man kan tolka på väldigt många olika sätt. Så jag tror ändå att även om du har tema runt ett hack så blir det väldigt olika saker som görs. Ja. Så jag tror inte, men och hade de haft samma data och jobbat runt, och det finns ju sådana hack också där man samlas runt, nu får ni den här datan och gör något bra med den. Så händer det ju andra saker. För då precis. Jag hade ju det här journalisthacket också. Ja. Nyligen. Jag vet just det var ett gäng journalister som samlades. Och ja, precis. Just det. Så det är ju Sveriges Television och Sveriges Radio väldigt mycket tillsammans där. Och med deras gräv som de gör just med öppna data. FIKE heter det, just det. Vad stod FIKE för? Kommer du ihåg? Ja, men det var ett bra hack i alla fall. Och det är verkligen det är intressant, för jag tror att det uppstår en speciell dynamik när man får samlat ihop de här tematiska hacken också. När det kommer problem från ett område, det kommer hackar och lösningar från ett annat håll, och sen så kommer det då ett antal datakällor från en tredje riktning liksom, och så möts man där. Och jag tror vi har ett gäng som sitter och bygger på någonting sånt här nu också. En sån här hackathon-karta egentligen, där man ska kunna samla ihop de här olika klusterna av problem och önskemål och behov av lösningar och se om det kan liksom. För att, känns det inte som att det borde hända mer, Jonas? Ja, men ändå jämför det vad som händer idag med för 2 år sedan, så är det ju ofantligt mycket. Så att, Ja, vad jag far efter är väl att jag tycker det känns som att det börjar komma ganska mycket öppna datakällor nu. Det börjar finnas rätt mycket data på marknaden, men det kommer inte så där väldigt många byggen på det. Ja, precis. Vi saknar ändå liksom en killer app på något sätt. Att, ja, men vart är den här killer appen? Men det kanske inte kommer någon, utan att det blir en våg med information, med tjänster. Att det finns ingen som liksom står ute. Vi var ju båda två sådär på marginalen inblandade i OpenAid, den öppna biståndsdatabasen, och du gjorde ju ett snabbhack där på det också. Har du sett, har det hänt någonting annat runt OpenAid? Nej, jag vet ju att de fortsätter ju och vidareutvecklar. Det var ju Sida som fick ta över OpenAid, och de fortsätter ju dra i trådarna där. Och jag har inte sett sådär jättemycket revolutionerat som har hänt på sistone, men jag tror att de håller liv i det i alla fall. Vi har tidigare pratat om webbutveckling också, hur det kommer fler och fler pusselbitar och byggstenar för att... Förlåt? Jag ville bara passa på att jag är inte bara bildproducent, jag är researcher också. Och föreningen för anordnandet av journalistiska knytkonferenser. Ah, tack. Då vet vi allihopa vad FIKE står för. Fantastiskt. Hur många strängar har du på din lyra egentligen, Björn? Nej, imponerande. Nu tappade jag tråden helt. Var var jag någonstans? Webbutveckling. Just det, webbutveckling. När det gäller toolboxen, när det gäller verktygen. Vad händer där? Alltså det som vi använder för att sen bygga på det här öppna datat och göra tjänster på det. Är det någonting speciellt vi behöver känna till där? Något nytt spännande? Ja, där ser vi ju. Det är ju oftast en sån här NoSQL-lösningar man pratar om. Att egentligen specialisera istället för att ta en stor klump i SQL-databas som du har knådat datat med. Och det är ju viktigt att poängtera också att det är ju rådata ofta som man är ute efter, som vi vill ha. Det är ju så rå oförädlad information som möjligt, att varje förädlingssteg så ändras ju datan och kanske inte går åt det hållet riktigt som vi vill, utan så oförädlad. Och det som är viktigt då, det är ju att ha bra lösningar som man kan knåda och söka datat och hitta intressanta mönster exempelvis. Då är ju NoSQL, alltså not only SQL, det vill säga man kombinerar olika databaser då för att uppnå högsta möjliga effekt. Just det. Men på bibliotekssidan, på så här olika bibliotek man kan jacka in och sånt, där händer inte så mycket. Ett tag så pratar man ju mycket om att bygga fake API, alltså att någon byggde en scraper mot en sajt och sen kunde andra accessa det som ett API. Men har det stannat av eller? Tidigare har det varit, tar det här exempelvis som är standarder, att ja, XML har varit populärt, men det går ju mer och mer att man kör exempelvis JSON som är lite mer lättviks
vad ska man säga, gränssnittet då. Protokoll. Och det är en väldigt bra utveckling tror jag, att vi ser att det blir lättare API:er. Man behöver inte bygga så stora, det krävs mindre resurser och insatser för att börja använda ett API och även att kunna göra det direkt i webbläsaren, eftersom att vi har sett utvecklingen i JavaScript exempelvis så har gått ofantligt snabbt framåt också, att mer och mer görs i JavaScript, och då kan man ju också använda JSON då direkt, om API:et stöder då direkt. Sen gäller det att passa sig också för att exempelvis YR har ju haft problem att väldigt många som ställer frågor mot YR då sänker hela tjänsten då på grund av om man inte cachar exempelvis, så det är ju nackdelen då med hela. Det blir väl framförallt aktuellt också om vi börjar titta på kartdata och så, för det är ju tunga datamängder, det är mycket som ska flyttas. Det kan det ju vara. Men ja, där håller man ju på att titta på olika lösningar. Lantmäteriet har hållit på under lång tid att sakta men säkert öppna upp. Och, ja, det går ju åt rätt håll. Liksom. Men, där jobbar man ju med vidareförädlingsavtal och så att man släpper på genom avtal så att du kan få access till datat och sen får du göra affären med dem när du säljer vidare. Men där saknar man ju kompetens. Om man tittar på lantmäteriet som traditionellt är liksom mer kartinriktade, så kanske de får plocka in kompetens just när det gäller hur hanterar vi de här stora databitarna för att få ut det. Så det. Men man jobbar med det. Liksom, så att det. Det är skönt att höra att man jobbar med det. det någonting är på gång. Pernilla? Nej, det är det vad som kommer. Liksom, trenderna här, det är det man undrar. Jag hörde några vid lunchen här som satt och pratade om hur enkelt det var med Facebook. Någon här som aldrig tidigare hade testat det och som sa att det var ju hur lätt som helst. Kommer det här också bli så här, hur lätt som helst att plocka upp en massa data och göra nya tjänster? Eller? Det blev väl det när API:erna är på plats. Det vet väl du bättre än mig, men känslan för mig är det i alla fall att när någon har gjort skitjobbet liksom, så är det lätt då. Ja, precis. Det är ju så att oftast när man släpper API:er i dagsläget så tänker man ju till innan och tänker på alla aspekter med exempelvis cachning och spara data och prestanda och sådana bitar. Så att jag tror att när man väl släpper upp data i dagsläget så har man tänkt till mer än en gång. Om vi ska runda lite grann. Jag skulle vilja ställa en sista fråga egentligen, för nu har vi ju redan flaggat för att till nästa 24 Business Camp i juni 2013 så har Erik Borelv och Peter Kranz lovat att det kommer att finnas a shitload of data. Liksom. Så vi kommer att bada i offentliga data. För de som redan nu börjar fundera på att komma hit här om ett år och hacka på det här, vad är bästa rådet? Vad ska de börja fundera på redan nu? Vilka verktyg ska de börja titta på? Hur ska de tänka? Kan du ge dem ett par korta råd, Jonas? Ja, det gäller ju att testa, liksom, ha sin verktygslåda som man är familjär med. Jag vet att det här funkar, det här kan jag använda och det här har jag använt tidigare. Så att man har kort startsträcka, det vill säga att vi snabbt kan vi använda det här API:et och få ut den här effekten. Och sen tänka till också, vad vill man göra med datat? Bara man har en massa data behöver inte betyda att det blir något bra i slutändan, så att säga. Och det är det vi pratar om i Killer App. Vi vill tänka till lite grann, hur kan man bygga en mashup exempelvis med data därifrån och data därifrån. Så det gäller att tänka till. Det handlar inte bara om teknik heller. Verktygslådan på plats och så tänk till ordentligt. Liksom, ja. Så fundera på den här killer appen. Alltså, ja, och sen så måste man komma ihåg att ha skoj också. Man ska inte vara för liksom inriktad och göra det allt för krångligt för sig, utan det gäller att ha skoj. Det är det jag har nappat på här. Fantastiskt bra slutord. Ha skoj. Det tycker jag det är bra. Alltså verktygslådan, killer app och så se till att ha skoj. Skitbra. Då tycker jag vi är nöjda för ikväll. Det är vi absolut. Ja, nu ska vi ta och släppa iväg fansen här så att de får lov att titta på lite fotboll istället. Men vi hade en sista hälsning. Absolut. Vi, Thomas och Kristin och lilla Ira, vi tänker på er. Det var det jag ville säga. Vi tänker på er. De har fått lämna för att åka till sjukhuset med en liten kräkig bebis. Och vi har hört att allting är okej, det är normalt. Så de twittrar och så. Så att, vi tänker verkligen på er. Och sen för er som vill ha koll på Anna Fagerström så kör hon twitpitchskola hela natten här också på Twitter tydligen. Så att, håll koll på hashtaggen där. Sen ses vi igen imorgon bitti klockan 9. Då ska vi vakna med Hasseludden. Då kör vi en god morgon 24 Business Camp. Och behöver inte konkurrera vare sig med Apple eller svenska landslaget. Nej, då äger vi hela Sveriges publik. Det är fantastiskt. Ses vi imorgon. Tack för ikväll.